Hej Pia, jag går ner igen. Jo, hörrni, jag tänkte säga, nu är den 20 mars. Jag tänkte säga er, nästa söndag, den 27 mars, kommer jag ha en frågestund. Så ställ frågor redan nu på Instagram, Snapchat och YouTube. Så glöm inte, ställ frågor till mig så svarar jag som möjligt. Så svarar jag på en video genom nästa söndag. Ha det bra så länge. Gilla den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal. Hej!